Hallå och välkommen tillbaka till en ny video. Idag så är vi då inne på 90EQ. Chockande som att serien heter 90EQ, men vi är i alla fall i den nya staden. Så vi har Olof där, vi har Marcus som gick där. Och det har hänt tydligen lite saker bara på några timmar. Jag har faktiskt varit borta i Osiria en liten stund. Så det är massa folk som spelar trumpeter och allt möjligt här. Först har vi ett pärlhus här. Vi ska faktiskt se om vi kan få en plats här. Eller är alla upptagna? Alla är upptagna. Aj då. Okej, här. Då gör vi så här. Då tar vi en. Och så skriver vi kraften. Ska se om vi har några pärlor här bara. Där har vi en pärla. Kraften. Oj. Och så kastar vi ner den där. Då har vi en pärla i den här staden. För det kommer behövas om jag ska gå fram och tillbaka hela tiden. Tjena. Hej. Hur är läget här? Det är bra. Nice. Jag bygger huset. Men jag behövde trä. Ja. Shit, hus. Vart bor ni då? Jag bor där uppe. Jag har inget hus riktigt, men på toppen av den där kullen. Nej, du kan vara sockerbakare. Eller inte ni. Jag har röster i huvudet. Va? Bo hos sockerbakare. Ja. På Instagram där i stan, du vet. Okej, men jag tänkte se om jag kan kolla in här lite. Vi har detta huset här borta. Det är Marcus som bygger. Tjena. Tja. Hur går det här? Det går bra. Jag kom in för inte så himla länge sedan, så jag inte hunnit med så mycket. Men jag har installerat lite lampor och börjat bygga scenen lite mer speciellt. Och sen ska jag ta och sätta upp en läktare här då. Som man kan kolla ner. Nice. Precis innan du kom in så hade vi ett möte här. Ja, det, det var inget speciellt. Det var praktiskt att jag bara smurrade så att vi har bytt server nu. Så vi kan faktiskt vara så här många personer inne utan att vi likar. Jag har ju varit... Jag vet, Olof som spelade. Ja, det är bara ett flygplan. Du behöver inte bry dig om honom. Nej, men jag var ju tvungen att åka tillbaka till Osiri för att hjälpa Robban med en grej. Och jag märkte nu när jag åkte tillbaka att jag kunde åka hela vägen utan att behöva stanna en enda gång liksom, på grund av läge. Även fast det var så många inne. Ja, precis. Det var typ 15-16 inne och jag behövde inte stanna en enda gång. Oh my god, vad mycket bättre det är då. Ja. Jag hade tänkt att kolla lite vad alla andra har gjort än så länge. Så... Ja. Jag tänkte ta den turen också sen, men i början nu tänkte jag ta och bygga upp lite grejer här. Okej, ja, men du får lycka till med ditt bygge. Ja, tack så mycket. Ha det så bra. Ja, hej. Ha det. Men vi kan flyga upp i luften. Kolla lite, här har vi ett hus. Som, där har vi också ett hus. Vem är som bygger här? Ja, det var du som byggde här. Oh. Hej! Tjena, tjena. Hur går det med ditt hus? Alltså, det är jättesvårt. Jag fick inte... De har skrivit i boken bara, det är inte kreativt. Och jag bygger alltid kreativt för att jag kan inte freestyla hus. Och så nu ska jag freestyla ett hus. När jag byggde mitt hus som ligger någonstans där borta så hade jag väldigt mycket beslutsångest. Så. Ja. Men det ser bra ut än så länge. Tack så mycket. Jag tyckte ditt hus också blev bra. Ja, tack. Det ska bli kul att se verkligen när det har kommit upp ännu fler hus här och det börjar likna en stad. Ja. Men det bor så många på bergen också. Mm. Jag hade tänkt att åka dit och kolla. Ja, gör det. Yes. Ja, lycka till med ditt bygge. Tackar. Okej, det var bara ranka det. Här har vi något hus också. Och där har vi ett hus också. Det är mycket som har hänt. Här har vi Linda. Hon är nog inte inne just nu. Nej. Så hon får vi i så fall komma tillbaka. Aj, nej, aj! Hon får vi komma tillbaka till senare sen i så fall. Ska vi se vem som bygger och bor här uppe. Här har vi något hus. Detta är Zoe Henrik. Han är inte heller inne just nu. Men jag har sett att han har varit inne.
men det är ett coolt hus. Tänker på något sätt typ lite så här vikingar på något sätt. Ingen aning om det var det som var tanken, men det ser lite det ser häftigt ut. Där har vi någonting också, ser du som. Vi ser vem som här spelar ett Humble. Okej. Okay. Han är inte heller inne. Men han var inne för ett tag sedan, så vänta, nu har jag tappat helt lokalsinnet. Vänta, där är någon som flyger. Det är Olof. Där har vi en massa folk. Det är så sjukt att liksom titta runt varenda hörn, så har vi folk liksom. Men jag tänker att vi drar till den här bergstoppen där Kikanto är inte inne, Sprain inte inne. Jag tror det de skulle bygga här uppe, va? Det skulle bli kul att se vad som... Det är en massa netherrack här, så det är som att det har planerats ut lite saker. Men det är väldigt mycket liksom... oklar eller inte, alltså jo, typ oklara saker, men det är ju liksom, detta är typ tredje dagen som staden har funnits, så ja, du nu där hade vi Olof. Där har vi någonting. Vem är det som bygger här? Se om vi har något namn här någonstans. Har vi ett bi som sitter fast? Inte som att det finns något namn på den här, om inte jag missar den. Nej, men det är cool start. Kan åka bara kolla lite. Ja, det ska bli spännande att se. Där har vi någon grotta. Där har vi människor också. Wow. Det är som en rockkonsert typ. Så vi är tillbaka här i vårt lilla hem. Eller skulle vi på något sätt inrätta också kanske. Skulle kunna börja med att flytta in den här lådan. Så jag tror jag har det på övervåningen, tror jag. Här skulle ju vara bra. Hallå? Hej. Jag tyckte jag hade någon. Jag håller på att testa de här nya grejerna liksom. Ja. Lite coolt. Ja, det är faktiskt. Bara liksom gå fram till någon och börja prata liksom. Ja, man blir nästan sugen på livestreama liksom. Mm. Det är definitivt. Fint då. Ja, tack så mycket. Har du hunnit bygga något hus? Nej, jag kom precis in. Ja, ah, okej. Okay. Jag har inte spelat Minecraft på ett tag. Mm. Ja, jag brukar ibland ha pauser också. Ibland. Har du hittat någon plats som du funderar på att bygga på? Nej, jag vet inte vart jag borde bygga. Vart skulle du säga? Det är många som har valt att bygga här borta. Jag vill bara ha ett litet hus, typ, tänker jag. Ja. Typ som här. Ja. Fast inte det huset. Alltså, någonstans här skulle kunna funka. Det är mest bara jag som inte fattar att detta var ett husområde, så jag byggde ända där borta. Oh shit, ja. Det är lätt att flyga iväg liksom. Och du, den människa där uppe. Ja, det är bara en kul. Shit, hey. Vad läskig. Hej. Oh, hej! Alltså, Isak, jag kom på, jag känner en annan Isak, och ni är typ lika, så jag tror ni hade varit bra vänner. Jag tror att vi är samma människa. Det tror inte jag. Aha, okay. Jag har inte träffat dig, men jag har träffat den andra Isak. Men jag har ju träffat dig. Nej. Jo. Nej. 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 Okej. Okay. Vart ska jag bygga badanka? Ja, du kan väl bli... Alltså, du får ju plats bredvid gruvan, men... Bor du där? Jag bor här. Då vill jag bo där. Och där uppe bor Vriskrippit. Vem, va? Vriskrippit, Griswippit. Whipkrissit. Ja. Ja. Mm. Mm. Men då kan jag ju bo här. Mm. Här inne, typ. Mm.
Eller bor han där uppe? Träd. Han bor ju där uppe, så du kan ju bo där inne. Då kan jag bo här, ja. Jag tar ner lite träd här. Var det någonting jag skulle göra igen? Men vi skulle flytta den här, kommer jag på nu. Så vi flyttar den. Vi sätter kistan där. Sen lägger vi in alla våra grejer här. Så tänkte jag att vi ska göra en lite mer officiell säng. Jag har aldrig varit bra på sängdesigner, men något sånt här får duga nu. Och sen så får vi göra såna här trappor. Jag vill gärna ha andra trappor, men ja, något sånt. Jag funderar på lite om man skulle kanske nästan göra lite bord och stolar. Så, där har vi ett lite mer redigare bord. Ska man sitta här, äta frukost, kolla ut. Jag hade väl haft ett kök, men jag antar på något sätt att det här får räknas som ett kök. Sen tänkte jag väl att vi kanske ska sitta. Nu kommer den här användningen. Jag tänkte att vi skulle försöka göra någon slags uteplatsa. Så vi gör liksom... Så kanske. Så ligger man här, solar, tittar över staden. Men det kan se bra ut med signs här vid sidan om. Jag tänker på liksom armstöd. Ja, det kan nog se bra ut. Tänker att vi ska åka tillbaka bara för att kolla om det finns någon färgad wool som vi kan göra mattor av. Vi tar sån här wool kanske. Så. Det blir en grå matta. Det kan nog se bra ut. Så vi kör en matta här kanske. Och sen gör vi mer. Och så lägger vi lite mattor här uppe också. Typ kanske runt sängen så här kanske. Så typ. Vi skulle kunna åka iväg en bit bara för att hämta lite löv från ett träd. Vi tar löven och sen så tar vi ner trädet så det inte ser konstigt ut. Sådär, så tar vi ner trädet. Och då tänker jag mig att vi skulle göra lite mer alltså göra lite typ så här. Så kanske. Oj, inte så. Så. Försöka liksom dekorera huset lite mer grönt. Det kan nog se snyggt ut. Och så gör vi likadant här någonstans. Här uppe kanske. I hörnet här. Och i detta hörnet här kanske. Det ser lite fult ut när det kopplas ihop så där, men ja. Hej, jag är faktiskt ändå. Ja, här vill jag ha lite blommor och lite sådana grejer, men ska vi gå och se om vi kan hitta lite blommor någonstans? Jag tror inte det gör så mycket om vi tar 1, 2, 3 blommor. Så. Och så dekorerar vi fönsterna med lite blommor. Byta ut en blomma här bara till. Så vi har lite varianter där. Så. Den här sidan är lite tom. Vad jag ska göra här har jag ingen aning om än. Tyckte jag hade fotsteg. Det var en creeper. Ja, vi får se vad man hittar på här. Okej, men då är jag i alla fall... Jag känner mig faktiskt färdig med mitt hus. För att jag vet inte vad jag ska göra med inredning här. För det är så litet... Det är sånt litet utrymme här. Och här uppe har det också väldigt litet utrymme. Så jag tror att jag känner mig faktiskt nöjd. Så har vi lite kistor här och... Och som nu kan behövas. Kanske hade velat designa lite mer här. Alltså runt omkring min väg. Men det känns som att kanske ska vänta med det tills... om det är fler som bygger här kanske. Liksom. Jag vill ändå lämna det öppet till att folk skulle kunna bygga här om de vill. Så inte jag bara tar över hela den här vägen liksom, med massa små saker. Se om jag kan hitta Olof. Är det Olof som har byggt det här huset? Eller vem är det som har byggt detta? Ljusman.
Han är inte inloggad nu. Kan det vara Kanto? Eller Sprain? Eller någon av dem? Ska se om Nikita är här någonstans som... Oj, hon har byggt en liten trappa nu till sitt hus. Mysigt. Se om hon är här. Kan inte se hennes namn. Genom väggen, men... Oj, hjälp. Öppna inte dörren. Okej, okay, vi chillar då. Vi chillar. den hundar. Här har vi något litet hus. Ett kopparhus. Där har vi någonting, en träfarm också. Ska vi se vem... Man kan möjligtvis bo här. Stengenerator. Hej, coolt att man kan göra en liten pickaxe som ikon. Så här, en stengenerator ser det ut som. Det här vet jag inte vad det ska föreställa. Sen har vi en beacon-grej. Där har vi någonting. Nu börjar jag bli lite distraherad av allt möjligt här, känner jag. Oj, det var mycket mer saker än vad jag trodde att det var. Här har vi en iron farm, va? Vad är det? Här borta, där borta har vi någon som gräver. Ja, det är Smurra. Jag åker till Smurra upp, se vad han... Han verkar göra något stort projekt här. Jag vet inte om Marcus är med på detta, men kanske. Men det verkar vara ett väldigt stort projekt där. Ska se. Här är någonting här under också. Ja, det kan vara han bara som har grävt. Här har vi någonting. Ja, där har vi Olof. Ja, det är både Duno. Olof och Duno. Hallå där nere. Hej. Går det bra? Ja, bra. Vad gör ni för något? En kelpfarm. Ah, okej. Okay. Nice. Där vi bränsle och allt. Mm. Jag åker runt mest just nu och bara kolla vad alla har gjort i den här staden. Nice. Men det här har vi ju en grej. Ja, det är ju Coffee Curly. Tjena. Hur är läget? Tjena, tjena. Hörs jag? Ja. Nice, nice. Hur är läget här då? Jo, nog går bra. Nice. Bygger hus. Ja. Befullt. Du då? Ja, jag åker mest runt och bara kolla vad alla gör just nu. Kolla in allting. Ja, nice. Jag gillar det här att man kan bara prata. Alltså ja. Bara så här. Ja, det är så kul. Liksom, istället för att liksom, behöva hoppa in i Discord-samtal när man ska kolla vad alla gör så bara kan man gå fram till dem. Ja, exakt. Ja, det är jäkligt smidigt. Mm. Det blir som på riktigt. Liksom. Ja, precis. Det är bara så här... När man ser någon, det är bara att börja prata. Men det är kul, men i stad, det har ju inte varit så många inne på, jag vet det. Nej. Tusen alltså. Det är det som är så sjukt, att man blir mer motiverad att spela bara just då att det är många inne. Konstigt nog. Ja, exakt. Ja, men jag får kika förbi ditt hus. Är det någonstans här borta? Ja, det är det huset som är just där borta. Det är spruce, vita, aha, med stentaket där. Ja, ah, just det. Nice. Yep. Och jäklar, du har byggt ett stort hus redan. Ja, det är helt okej. Okay, stort. Ja. Men jag blev väldigt nöjd med det. Ja. Byggde du det för hand bara, eller byggde du det alltså, i LA Creative först? Det byggde jag för hand. Nice. Så det, jag brukar oftast få väldigt beslutsångest när jag bygger. Så det tar ju lite tid att bygga, mm-hmm, men... Mitt hus är ett hus som jag har nu finslipat, som jag har byggt sedan innan. I Creative, som jag har fixat till nu. Som jag aldrig byggt i Formania. Så cool. Du bygger här istället. Ja. Det ska bli kul att se hur det ser ut när det är färdigt. Ja. Nice. Yes, men jag drar vidare, så lycka till. Gör så. Hej. Nu tror jag har kollat klart på alla husen. Där var Coffee Curly hus också. Så nu tror jag, om jag bara scannar igenom alla på listan här. Yes, det ser ut som att jag har fått in allihopa. Jag kollade lite där Dashispan, men det ser inte ut som att han har fått upp så jättemycket än.
Så jag tänker att vi avslutar videon här i luften medan vi åker runt i ett väldigt regnande mode i staden. Så att säga tack så mycket för att ni har kollat. Hoppas ni tyckte var kul. Och så just nu blir jag så rörd och jag tappat bort det som att jag såg of Curlys hus där. Jag tänkte bara också informera om att jag kommer nog förmodligen hoppa lite fram och tillbaka mellan den här staden och Osiria. Så om nästa avsnitt är från Osiria så betyder det inte att jag har slutat spela den här staden, utan jag kommer hoppa lite fram och tillbaka liksom. Så kanske så nästa avsnitt blir från Osiria. Men som sagt, vi kommer köra här och vi kommer kolla lite vad alla gör. Och vi kommer bygga projekt här också. Vi har ju skrivit upp oss på en lista där det finns saker man kan bygga med andra. Så det kommer nog förmodligen spelas in också. Så ja. Men tack så jättemycket för att ni har kollat. Hoppas ni tyckte det var kul. Och så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.